Åh, gottan är så spännande ända vi så här alltså. Oj oj oj, det är verkost spel. Öle gå. Poster till Peder Knutsen. I mål är Sjönsen, Trechel Berglinda. Bollen är vidare och är reglamen då. Bollen Jakob på så är det. Ännu så gör om till Svenskov. Svenskov. Skjuter och så är det Peder Knutsen. Han slår ju den första av, nästa in fyra, och här är Clement! Oj, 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 och Taitor Olsen, Bjarka är...